Tjenare! Idag är vi inne i husvagnen. Det är lite blåsigt ute. Så att vi försöker köra in istället. Vi har tänkt att göra en skagenröra på mitt vis. Och bakad potatis. Låter det spännande? Häng med! Där, då börjar vi med potatisen. Vi sticker ett litet kryss med gaffeln så. Över i alla. Då tar vi vanligt folie. Då går vi in dem. Lägger dem i en form. Så där. Då tar vi och går ut med dem på grillen. Häng med dit ut. Vi lägger dem på det gallret här uppe, tycker jag. Det blir nog bra. Vi ska ju vara här kanske en timme, en och en halv kanske. Det blir ju som att ha dem i en ugn där. Kan de vara där? Jag är ute och kollar temperaturen lite där sen, så att det känns bra. Jag tror jag brukar ställa den så pass. Brukar vara ungefär 200 grader. Då går vi in och fortsätter. Då går vi in och fortsätter med skagen. Så där, då fortsätter vi med våran skagenröra. Vi häller av lite räkor och lite sånt och så lite majonnäs och lite sånt. Skiftar över till den andra kameran så ser ni bättre där. Då tar vi lite majonnäs. Tar ungefär en burk. Tar vi crème fraîche också. Det tar vi kanske. Vi börjar med en halv burk. Och vi ser hur det blir. Så ska vi hälla av räkorna. Kan de få rinna av lite där. Vi kör lite vanligt salt. Och vi kör lite svartpeppar. Vi ska ha en röd lök. Hacka den så fint vi kan här. Thank you.
ska ha lite dill också. Jag hade glömt att plocka ur den nu förpackningen. Kan vi ta bort de här nedersta delarna, de är så grova de skärkarna. Men så tar vi med rubbet ut av detta här. Så. Rör om lite. Se. Ser det gött ut. Sen är det inte alla som vill ha lök i. En del vill ha rom istället. Men vi kör lök i våran familj. Ska ha en citron. Pressa i. Halva så till att börja med. Då tar vi bort kärnorna här som kom in här. Så. Och nu till huvudattraktionen, räkorna. Grovhackar vi dem lite så här. En gång så kanske och en gång så här. Det gör ingenting om det är lite bitar i liksom. Både lite stora och lite små, lite blandat så. Ska vi provsmaka den här helheten med. Se så att den blir riktigt bra, annars får vi kanske ha lite mer peppar, lite mer citron eller något. Vi testar. Ska vi ta en annan sked här. Jag skulle nog vilja ha lite mer citron faktiskt. Vi kör lite mer här. Fick vi en kärna där också. Ja, det här är så gott. Ni anar inte. Prova detta. Sen är jag noga med att byta sked idag. För här är ju majonnäs och sånt. Det ska inte komma i mycket bakterier här. För då blir den lätt dålig fort. Där har vi den. Superbra. Sätter vi locket på den. Och den går in i kylen en stund så blir den ännu godare. Och så väntar vi på potatisen. Gör jag en grönsallad under tiden. Så kommer vi tillbaka sen.
Där. Då har bakpotatisarna gått färdigt i grillen. De är riktigt mjuka och goda. Det blir perfekt det här. Tallrik. Måste jag ha våran skagenrör också. Hämtat den i kylen här. Ja, det luktar ju fantastiskt gott. Har vi en potatis. Den och pressa till den lite så där. Oj oj. Fantastiskt det här. Så tar vi lite sallad. Tomater och sånt där med. Så där. En liten citronskiva där. Och så tar vi våran fantastiska skagen här. Lägger man den på här. Oj, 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 oj. Har ni sett på maken vad gott? Mm. Oj, oj, oj. Nu ska man kunna äta det här så att ni får se det här på riktigt. Här sista. Mm. Jag kan bara säga, prova detta. Kanongott. Gillar ni det ni såg? Glöm inte att slänga upp en tumme. Och ni som inte prenumererar, starta med det genast för att ni missar ju massa goda recept annars. Och vandringar och allt möjligt vad jag håller på med. Ja, det var allt för denna gången. Hoppas detta smakar och passar er. Ha det, så syns vi nästa gång. Hej då!